bakom. Även då så Källgren där på en tredje. Det är ju så olyckligt att vi har 7 stycken anmälda i denna klassen och då blir det 1 4-vis hit och 1 3-vis hit. Men just nu så skiter Mats Kjellin i det fullständigt för han tar hand om ledningen just nu för Claesson. Och Sabarnas vana trogen så är de in på jokerläppet på första varvet. Då är det ju då Källgren som går in och tar jokern på det första varvet. Ja, ställer sig brett gör han här Kjellin och då kommer Claesson direkt ut på innerkanten. Ja, det är coolt att åka brett. På Mats Kjellin. Ja, låser han upp hjulerna in mot böjen där. Kommer Claesson att ta alternativet i öran. Sent beslut. Vi får en ganska dålig ingång i alternativet då Claesson. Ska väl komma ut före Källgren. Det fixar han också då Claesson. Kommer ut som tvåa. Lägger då press på Kjellin där framme. Ljusdals åka. Ja, han drar kryckan lite mindre nu, Kjellin i målböjen här. En 32-22, då är han långsammare än vad Fransson klarade av i den första hitet här vi fick se. Ja, det blir lite bekymmer för Källgren är borta också, in på gräsplanen. Claesson kan en utmana Kjellin när Kjellin går in. Nej, det kan han inte. Claesson har fortfarande 6-7 bilängder fram till Kjellin. Nu har han väl lärt sig målkurvan här också Kjellin. Ja, rumpan ska ut men inte alls lika mycket som det var under det första varvet. Kommer han till passering på 2-9. Missade spåret totalt Mats Kjellin. Ja, det tackar ju Claesson för då tar han över tackpinnen där framme. Den kommer ut i gräset där och gruset och sanden och så var det bara att bära det iväg i bakänden. Då vinner man inga hit inte. Ja, Claesson då går emot bästa tid i det här hitet i alla fall. Sista målkurvan, hugger till lite granna i mätan och så kommer han att passera på 3.05.49. 3.05.49 vinnartid på Anders Claesson. Vi får in Kjellin på 3.11.14. Och så med en växelmiss på Ingmar Källgren över mållinjen så stannar klockan på 3.18.81.